men ibland tror jag man kan prova att göra som ett bibelord säger, att ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Det skulle ju vara fantastiskt att få frilägga det här och visa hur fint det var och skapa ett kulturturismmål för hela, som hela regionen skulle må väl av, och bort med allt det här skräpet. Många pilgrimer tycker om att vandra längs historiska leder. Alltså veta att här har förfäderna vandrat till de heliga platserna. Men nu är vi i Bohuslän och här är, ja, det är havets E6a. Idag som då är det många som färdas till havs. Vi finns just nu på Väderöarna och hit har det kommit inte bara vikingar och handelsmän och pirater och pilgrimer, utan också många, många andra. Och det här vet vi, för här finns också platser för tillbedjan. Och när det just gäller pilgrimerna så var det under senmedeltid väldigt viktigt att själva vandringen ingick som en del av besöket att komma till Trondheim och till Nidarosdomen. Tillsammans med den här vindrosen eller kompassrosen så har vi ett litet mysterium här på Storön. Här finns en sköldform och så står det MXI inuti. Och till vänster om kompassrosen så står det också MI. Och samma namnskiffer mötte vi nere i kyrkan på altarstenen. Och vi har det också på ett annat ställe här tillsammans med kompassrosor. Och dessutom så finns det faktiskt också på Vinga utanför Göteborg. Nu befinner vi oss på en väldigt märklig plats. Det är här som Olof Skötkonung döptes. Och Olof Skötkonung var alltså den första kristne kungen som döptes. Han döptes här i Husaby källa. Och med hela sin familj? Ja, tillsammans med sin familj, varav en av döttrarna då, Ingegärd, blev särskilt känd och ihågkommen en denna dag. Härmed förklarar jag pilgrimsleden mellan kungs Lena och Jon högtidligen öppnad och invigd och tagen i bruk. En liten men väsentlig del av den långa leden från Trondheim i Norge till Santiago de Compostela i Spanien. Det är ju tunn ull, så att de är väldigt bra att ha som enda strumpor. Men sen kan man faktiskt, för att vara alldeles säker på att man slipper skoskav, använda dem tillsammans med ytterligare ett par. För då rekommenderar man två par i kängorna för att förhindra skoskav. Den här kyrkan, den är extra speciell. Den är ensam i sitt slag. Just det, här i Norden. Alltså invigd till den heliga gravens ära. Här har vi den här inskriptionen på latin. Må denna kyrka vara invigd åt den heliga gravens ära. Det är vackert. Och det står till och med här inskrivet. Och så ser vi Kristus i mitten. Han ger nycklarna till den helige Petrus till vänster. Och till höger är heliga skrift från Paulus, eller Sankt Paulus. Och ni ser ovanför, man kan se ovanför Kristi huvud, ser ni ett ordentligt Sankt Georgskors. Och så finns det inhugget här också i portalen också. Och det är ett riddarkors. Ett, skulle vi säga, Sankt Georgskors. Nu står vi här utanför Holms kyrka i Melleruds kommun, som ni ser
här. Det är en kyrka som byggdes på 1200-talet. Och det finns också en begravningsplats som är så gammal som från 1000-talet. Och då är vi tillbaka på medeltiden ungefär när Sverige kristnades. Kyrkan är helgad åt Sankt Olav. Det är alltså det helgonet som ligger begravt i Trondheim, Nidaros, dit den här leden är på väg. Nu har vi tagit oss cirka en mil norrut på pilgrimsleden och står vid Upprudsluss. Just precis här korsar pilgrimsleden Dalslands kanal. Nu håller ni på att rusta upp pilgrimsleden. Vad kan den betyda för besöksnäringen? Jag tror den kommer att betyda väldigt mycket. Vandring, naturupplevelser och vandring är ju en stor del av vårt dalsländska erbjudande och de möjligheter vi har i vårt landskap. Och pilgrimsleder har jag förstått när man satt sig in lite mer i det. Den har ju ett väldigt starkt varumärke och det är väldigt många människor är kopplade till detta och intresserade av detta och av olika skäl vill vandra pilgrimsleder. Så det är klart det är jätteviktigt att vi har ett bra erbjudande där och att vi kan utveckla det och kanske koppla ihop det med andra. Om man nu tog hjälp av historiska urkunder så kunde man konstatera att kyrkan var en basilika i form av ett grekiskt kors med en längd av 48 meter och en bredd över korset på 29 meter. Alltså den största kyrka som någonsin har byggts här i Dalsland. Det här låter nästan som en skröna. Ja. Alltså lika stor som Skara domkyrka, ja, här ute på i Dalslands, ja, skogen eller slätten. Ja. Men det stämmer alltså? Det stämmer och det tyder på att det var något irrationellt som hände här. Tidpunkten vill historiker förlägga till slutet på 1100-talet. Där fanns det en präst som hette Nils som en dag hade hållit mässa. Och efter mässan skulle han gå till en döende med nattvarden. Men då kom det två berusade drängar och ville att han skulle återupprepa mässan då det hade kommit för sent. Men på grund av sitt ärende så vägrade han och började gå söderut mot nuvarande kyrkan. Där blev han upphunnen, det uppstod ett tumult. Han tappade sin hatt. Än idag kallas området för Munkhättan. Sen sprang han västerut mot en bäck. Där blev han åter upphunnen och pinad. Området kallas än idag för Pinhagen. Sen sprang han norrut tills han kom strax nedanför prästgården här. Där blev han åter upphunnen och där blev han dräpt, blev mördad. Då sägs det att på platsen sprang det upp en källa. Vi ser här bakom oss har vi gravhögar som är uppe på bergen som är trädbevuxna från järnåldern. Och så har vi ett berg bakom oss som kallas för Trumpetarkullen som vi har åt området där. Där norrmännen och danskarna på 1600-talet hade signalplats och lät soldaterna marschera här nere i dalen. Det är precis på samma stig som pilgrimerna går här nere. Vi befinner oss på Värmlandsnäs sydspets nästan i Ekenäs hamn där båten från Lurö lägger till. Mm. Och här börjar det? Här börjar det. Och fortsätter du norrut i någonstans mellan 20 och 30 mil upp till norska gränsen och sen så småningom då vidare till Trondheim dit vi ju har som slutmål.
I snart 1000 år har pilgrimer vallfärdat hit till Nidarosdomen i Trondheim, här där Olaf den Helige är begravd. Olaf var en ung viking som härjade i hela Norden, ja hela Nordeuropa. Så småningom i Normandie övergick han till kristendomen och bestämde sig för att försöka ena Norge och kristna Norge. Det var här allting började. Här förändrades Norges historia. Olav Haraldsson kom därifrån. Med en stor här, bland annat med en del svenskar han hade samlat ihop under vägen. Han kom från Novgorod. Här möttes han av bondehärarna. Här är slaget vid Stiklestad. Bakom mig finns kyrkan. Det var där Olof föll. Bakom altaret finns stenen som sägs att det var den han lutade sig mot när han fick det första dödande hugget. När vi är ute och vandrar och har gått en lång dag så är det gott att komma till ett sted där man kan få mat och övernattning. Vi har nu beveget oss lite längre upp i dalsiden och närmar oss fjället. Och de flesta pilgrimerna som kommer, de övernattar nettopp här på detta ställe, detta flotte gamla tunet. Gården heter Bussjord, som man säger här i Dovre, eller Budsjord, biskopens jord betyder det egentligen.